Jag har ju fått prova på ett bageri och det känns jätteroligt att vara kapten för en dag. Bageriet är ju det äldsta yrket vi har också hos människan. Det är ju jättegammalt. Man bakade ju frallor redan på 50-talet. Sådär. Då fanns det ju inga bilar heller. Så då fick man åka häst. Där. Så. Då var det klart. Den kan förbättras lite. Ja. Jag bad om att få arbeta som analytiker. För det tycker jag verkar spännande. Hålla på och se hur det fungerar inom det ekonomiska. Men visade det sig vara någonting helt annat. Det känns inte som vi kan prata med varandra längre. Och när jag vill diskutera det här med min fru. Mm. Fabian, jag förstår att du tycker att du har det jobbigt. Mm. Men tänk så här. Tänk på de stackars barnen. I till exempel Angola, Etiopien, många andra länder. Vem tror du har det värst? Du eller dem? Ja, det är ju dem. Ja. Om det kommer en stor, aggressiv, full kille, vad gör du då? Då frågar jag varför han är så arg. Om det kanske beror på att han har haft en svår uppväxt eller något. Och sen så kramar jag honom. Ja. Det tror jag att det är bara en kväll, men lycka till. Tack för det. Ja, men det gick bra. Nu får du lägga dig i sängen ett tag, Solveig. Så. Ja, idag så ska jag pröva på sjukhus och ta hand om extremt gamla människor. Och ja, det ska bli jätteintressant. Sätter vi den i armen så. Ställer vi den på högsta. Den här är tom. Innestad taxi, du var Silvia. Ja, men tjena, vad kostar det till Arlanda från Sandhällsgatan 27 på Gärdet? Ja, vad det ska kosta, det beror på vad du hade tänkt. Kanske du vill åka flygbuss eller kanske du ska åka Arlanda Express. Eller du kanske ska ta en taxi, det vet jag inte. Nej, men vad fan, taxi, det är därför jag ringt. Varför ska du ge mig sån ton för? Jag kan inte veta var du ska ringa någonstans, eller hur? Men vad fan, jag har ju ringt innerstadstaxi. Vart ska du åka? Hej, jag heter Legolas Båge. Jag märkte att mitt kök inte blev riktigt rent, så jag tog kontakt med QuickPow. De tyckte köket såg helt okej ut. Däremot slår de märke till att mina munrörelser inte stämde med det jag sa. Det var väldigt obehagligt. Jag hade ingen aning om att jag var synkskadad. Vi ses. Hej, god dag, får du vara? Franska. Ja. Ja. En sån där. Ja, just. Går du och hämtar lite? Ska se, varsågod. En påse. En påse kanske också. Mm. Ja, en påse. Sådär. Varsågod. Kan lägga den i. Ja, just. Sådär. Ja, vad blir det här? 2000 kanske. Hej. Det är tyvärr fullt. Du, vi ska in, när flyttar du på det? Nej, men du, jag får inte släppa in dem fler tyvärr. Men du har fan våra polare här inne. Jaha, och vilka är det då? Det är våra polare, säger jag. Du, vet du vad? Det skiter jag i. Du, nu är jag jäkligt trött på dig. Det var faktiskt första gången jag blev riktigt förbannad. Ja, sen jag insåg att jag inte kunde bli kung förstås. Om jag vore er nu så skulle jag springa härifrån innan ni får en tjotta blängare så ni får åka plingplångtaxi till plåsterhuset. Stick! Har någon annan civil i något? Ursäkta, det var en... Jag är dörrvakt, jag praoar, jag är prins egentligen. Vad vill du ringde? Ja, det måste byta. Det är övertryck. Kolla på det, kolla. Måste byta. Det är övertryck. Innerstad taxi, du var Silvia. Hallå, hej. Hallå älskling. Nej men lilla gubben, du ska väl inte ringa när jag sitter på min jobb? Jo, jag tycker bara, hur går det för dig? Jo, jag tycker att det går faktiskt väldigt fint.
Och ja, de är så trevliga. De har bjudit på kaffe. Och jag har pratat med både män och kvinnor. Jag har precis bakat en sån här Selma. Det var jättegott. Ja, du. Är du min egen lilla bagare? Jag kommer. Jag måste gå nu. Nu blir de sura här. Jag får inte prata när jag jobbar. Jag förstår. Puss, puss. Puss, puss på sig. Min lilla massipanbror. Adjö på dig. Puss. Innestad taxi. Vad ser vi?